Nu är vi på Bro Park. Vi ska träffa Café Brasco. Förra året var de den första ATG-butiken som startade en andelshäst inom galoppen. De har dessutom instiftat ett stipendie som ska gå till unga, lovande inom både trav och galoppsporten. Två travhästar har vi och så kände vi att vi skulle skaffa två eller en i varje kategori då. Så, att, ja. Så nu är galopphästen och sen ska vi ha ett kalvlod och vilka tips idag då att vi skulle ha en montéhäst också. Ja Julian, hur gick det här med andelshästen inom galoppen till? De fick vara delägare för en dag och hänga med in i ledvolten innan löpet och snacka med jocken. Och i vinnarcirkeln så sa de själva att nej, nu är det dags, nu ska vi också köpa galopphäst. Hur är det att vara här med Brasco Cellavi som hästen heter? Ja, det är jättekul att få se hur det fungerar här. Det är alldeles nytt för mig. Så att, ja, det kanske blir flera andelshästar. Det kan du till och med garantera kanske? Det kanske jag kan göra. Ja Stefan, du är ju trav för de flesta, men nu har du kommit in på galoppen. Hur gick det till? Jag älskar ju hästar och är sjukt intresserad av exteriör och sådär. Och fullblod är ju den finaste exteriören som en häst kan ha. Det är ju liksom resermodellen. Jag är fascinerad av fullblod alltså, som häst. Och där är anledningen till att jag hoppar med på det. Hur ska man få fler att göra det här med galopphäst istället för en travhäst som de flesta har? Nej, men det är väl bara man ska våga ta initiativ. Träffa en tränare som man tycker är bra och sen så komma överens att titta på något bra koncept. Ja, vågar man sätta sig på den här rackan? Ja, vi får väl prova. Ja. Hoppas att det inte sticker nu. Bravo! Jag kommer Seth MacKay. Sen har ni startat ett stipendium också. Det här vill vi veta mer om, Gunilla. Ja, vi har ju funderat lite på hur man ska se fortsättning på trav- och galoppsporten. Vi startar ett stipendium, en andel som heter Brasco-stipendiet. Där all provision som vi då får går oavkortat till stipendiet. Så att det handlar ju bara om att sälja så mycket andelar som möjligt för att få en större prissumma. Så det är inte alls svårt, det kan vem som helst göra. Den här andelen har funnits i 2 månader cirka och vi är uppe någonstans runt 15 000 redan. Är det sant? Ja, så det här kommer bli jättestort och Dennis och jag bestämde att vi kommer dela ut ett pris till galoppsporten och ett till trav. Och förmodligen blir det till både en kille och en tjej inom travet och en kille och en tjej ungdomar då i galopp och trav. Ja, men det är fantastiskt. Och Brasco, Gunilla och Dennis är två fantastiska människor som brinner för hästsporten. Och jag tycker det är bra. Det är en morot för ungdomar. Och det är, jag menar, bara känna sig att man blir utvald. En liten klapp på axeln. Så att, nej, jag tycker det är fantastiskt bra gjort.